Vad menar du? Hej allihopa! Välkomna till dagens vlogg. Long time no see. It's been a minute, guys. It's been a whole year, actually. So, Warsamenators. I'm not gonna lie, this feels actually kind of weird. This feels very weird. Time, but I've missed you guys. I mean, that's... Oh my god. I don't even have the same energy as I used to. You know, people change. It's no weekend. I knew it. I knew it. Anyways, guys, so right now we're on our way to IKEA to buy some furniture. So let's go. Okay, guys, so we hoppar av fel station. Så just nu så nu måste vi gå, det är jättejobbigt. Anissa råkade klicka, eller hon råkade inte, hon satt oss. Nej, det ska gå runt, vi kommer komma tillbaka. Det grejen var, jag trodde, okej, I thought att det skulle läsa U-turn, but it didn't, den körde oss till en helt annan plats. Så just nu, Kalmar City, what are you doing this to us? Kalmar City is a crazy place. Ja, låt komma hit igen. Oj, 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 oj. I just feel like violating my privacy just nu. Okay. Jag sitter här och äter. And I'm enjoying myself. Är det gott just där? Jag dricker matcha. Jag visste inte det var så med det här kaffet, men... Okay, matcha kaffe. And what are you eating? Apelsin. Oj! Spicy. Spicy! Jättegott. Jättegott? Jättegott. Jättegott. Oj, oj, oj. Jag sa att det är bismillah. Vänta, det var Shidan som drack den där. Bismillah. Oh, det var sån. Det var en sån. Oj, oj, oj. Spännande. Ja, alltså det är jättespännande. Exciting. Det här mukbang eller vlogg, jag fattar inte. Mycket, gott. Mycket gott. Speciellt den här då. Crispy chicken och chicken. Nej, det heter inte så. Det här är some fries with some other fries. It's very good. Fries with fries. Fries with fries. Fries with four guys, you know. Ooh. Fries, fries. Ooh. Jag gillar det. Fries, fries. Fries, for guys. For guys. Yeah. Hey, so you eating French guys? The dog is old. Oh. Hippopotamus. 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 Oh, hippopotamus action. This is the real hippopotamus. She's doing the hippopotamus thing. Hippopotamus! Jag har på mig det här, och så har jag på mig den här, och så har jag på mig den här för att matcha. Och så har jag på mig ett skal, och så har jag lite smycken där. Det här är det som har hänt, ni har inte varit på YouTube fett länge. Ni har glömt bort mig själv. Men nu så har jag lite style today. Hi guys, it's your girl, Fatimus. Jag har lärt mig TikTok också. Savage love, did somebody break your heart? Du visar tjej här i butiken som bara stirrar sig på oss hela tiden. Vad vi gör, hon stirrar sig på oss. Så vet ni vad jag gjorde? Jag och mina ställer sitt hand och vi stirrade på henne så här. Och sa till henne, do you feel uncomfortable now? And yes she did. Så hon vände sig om och gick därifrån. And that is how you gör så att deras syster blir rädda och springer därifrån. Tjejen är precis bakom mig där borta. Så läskigt. Eller inte läskigt. Konstigt. Hallå, vi har sett en hippopotamus. Det är någonting konstigt där. Perfume, och så har jag köpt även deodorant.
Because I feel like it's time to smell good, you know? 2021 is all about smelling good. Yeah, okay? Jag känner det, de behöver smälla good här. That is rude, but you know, y'all need to put some perfume on your face because you're ugly. Stop being rude and offensive to people. Så känns det verkligen att man är trött. I'm so tired. Som sagt, alla vi är lite trötta. Ni ser ju här att vi redan har en flodhästa som är ganska trött. Det är nog dess att gå tillbaka till zon. Okej. Jag kallar mig flodhäst, men jag vet inte hur man ser på vatten. Jag har en fråga. Varför är Amina med i våran blogg? Jag protesterar. Jag får inte vara för flodhäst. Jag vill inte vara med. Anyway, let's look at this your papa mouth. The sad thing is... Karku! Karku! Who is this cutie? Oj då. Vem är det här? My husband. Is your husband? It's my husband. Oj, oj, oj. Babe, are you out there trying to save the world? Oh, stop it! Hey! Oh! Hi, that's him. That's your man. Stop stealing my husband. Din bild är också som här. Jag ska se på det här. Jag ska ta sina händer dig. Händer dig. Händer dig. Arra. Arra. Armless. How do I do this? What happened? Arra. Arra. Dagens tema var hiphoptimus. Jag vet inte vem som kom på det, men dagens tema var hiphoptimus. Får jag bara säga någonting? Det fanns en kille på TikTok, han gjorde så här. Han har fått 100k. Han bara, it's the 100k for me. It's the 100k for me. Han gjorde så här. Okay. Jag tyckte det var jättekul. Han gjorde också så här. Hiphoptimus. Han sa hip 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 hurra. Så skratt skratt. Let's go. Nu är vi Kia, tar lite fina bilder. Där är Nissa och Nina, de hade släppt ut det tjugo. Wow. For me. TikTok. You had fun today. You don't have TikTok, hey, Barbells? The cargo. What do you think about girls? Good, good, very good. Good. Oh, ni får se mig på TikTok. Ooh. Hey guys, I honestly forgot that I don't have an ending to this vlog. So I was like, okay, I have to do an ending. So that day with Amina Yusra was so lovely. I honestly miss them already. If you guys don't already know, I kind of moved to a new city. So I will talk more about that in the next vlog, inshallah. But thank you guys so much for watching this video. And Warsamenators are back, okay? 2021, Warsamenators, we're back. So tell a friend, you know? I will see you guys on the next vlog. Yay!